Det här är en kort film från Medlingscentrum om hur ni kan förebygga konflikter med trafikljusmötet. Och den här metoden hjälper er att förbättra arbetsmiljön genom att identifiera problemområden, prioritera dessa och gemensamt hitta lösningar. Och den har fått sitt namn från färgen på prioriteringsordningen av signalerna. Röd färg betyder akut åtgärd, gul åtgärdsbevakning och grön är något positivt som vi ska fortsätta med. Mötet kan genomföras både fysiskt och digitalt och består av 3 delar eller faser. Och den första det är ramsättningen där vi gör en bra inledning så att alla vet vad de ska förvänta sig och vad resultatet ska bli. Den andra fasen är insamlandet av signaler och i den tredje fasen så hanterar vi signalerna som har kommit in. Så förutsättningarna för ett bra möte är att man är mellan 3 och 12 personer och att man genomför det med den närmaste gruppen eller teamet. Och det måste genomföras återkommande 3-4 gånger per år för att få önskad effekt. Chefen både leder och deltar i mötet och tidsomfattningen är någonstans mellan 45 och 90 minuter, lite längre tid den eller de första gångerna. Och kom ihåg att det här är ett främjande och förebyggande möte. Genomför det inte om det finns en aktiv konflikt i gruppen. Så det första vi gör är den viktiga ramsättningen. Här gäller det att tydligt förklara syftet och genomförandet av aktiviteten och få med alla på tåget så att de bidrar positivt till ett bra möte. Så beskriv tydligt att här ska vi jobba med frågor som ni i arbetsgruppen själva kan påverka. Och lägg gärna till att du vill be alla att vara där i en positiv anda med verksamhetens och jobbarkompisarnas bästa för ögonen. Vi ska också presentera frågeställningen. Vi brukar jobba med frågan vad i vår arbetsmiljö fungerar mindre bra just nu, röda och gula lappar, respektive vad fungerar bra just nu, de gröna lapparna. Ni kan också smalna ner frågeställningen och till exempel fråga vad fungerar mindre bra och bra med till exempel distansarbetet just nu. I steg 2 så samlar vi in, kategoriserar och prioriterar vi de olika signalerna. Det här kan man göra både i fysisk och i digital form. Vi börjar att prata om den fysiska formen. Och det ska inte ta mer än 10 minuter på sittande möte. Så är ni fler än 5 så rekommenderar vi att ni sitter i par eller smågrupper för det effektiviserar redovisningen och lösningsfasen sen. Kom ihåg, röda lappar det är akut åtgärd, gula åtgärdsbevakning och gröna positivt som vi ska fortsätta med. En signal per lapp. När det är klart så är det dags för redovisning. Först de röda, sen de gula signalerna. Och ofta kommer det upp flera stycken signaler på liknande teman. Kanske flera stycken har skrivit att mejlen är rörig och att saker faller mellan stolarna på grund av det. Eller att mötena är oeffektiva och tar för lång tid. Då kanske några har skrivit att mejlen är en röd signal och några har skrivit att det är en gul signal. Det är ju helt okej. Men får ni upp många olika teman så kan de behöva prioriteras inför nästa steg när ni ska hantera dem. Och då kan ni göra en liten omröstning för att välja vilken ni ska börja med. Ska ni göra trafikljusmötet online så behöver ni förstås börja med att hitta lämpliga online-verktyg. Det finns massor. Dock kan det vara svårt att kategorisera signalerna på sittande möte så överväg om ni ska samla in dem i förväg via e-mail. Sen kan mötesledaren kategorisera dem i förväg och även göra en online-omröstning för att skapa en prioriteringsordning inför nästa steg. Och det steget handlar om att hantera de insamlade signalerna. Och här gäller det att skapa en känsla av delaktighet och ansvar så att vi på ett bra sätt kan tillsammans brainstorma fram hållbara lösningar på signalerna. Och är vi färre än 5 så kan vi sitta tillsammans i helgrupp. Är vi fler än 5 så kan vi dela in oss i par och smågrupper. Och en spännande metod att arbeta på då det är att varje par eller grupp får en kategori och får fundera fram förslag på hur de ska hanteras. Efter några minuter så skickar man vidare sin kategori till nästa grupp och detta gör att fler har jobbat på förslagen och då blir det bättre hållbarare förslag. Och när det är klart så är det dags att besluta om åtgärder. Jobba med ett förslag i taget, presentera det tydligt, undersök om ni kan anta det eller om det behövs göras justeringar. Det ska vara konkret och tydligt delegerat vem som gör vad. Och om det är svårt att enas kring en hantering så kan mötesledaren behöva bestämma hur förslaget ska tas vidare. Var noga med att dokumentera de röda och de gula signalerna. Sen presenterar vi de trevliga gröna signalerna och firar det som fungerar bra. I slutet så sammanfattar vi och tackar för mötet.
Ibland kan trafikljusmetoden behöva anpassas efter just er verksamhet, och några förslag på anpassningar är ju namnet på mötet. Ska det heta succémöte eller kanske psykosocial skyddsrond i dialogform, beroende på vad som passar er kultur. Även gruppkonstellationen kan vi kika på. Det går att göra i ett projekt eller i en ledningsgrupp, och frekvensen kanske behövs det göras mycket oftare i ett projekt än i en fast team. Ramsättning, inledning, frågeställning kan anpassas efter er situation, och även har vi kikat på 2 olika metoder för insamling och hantering, en fysisk och en digital. Där kan ni också behöva göra andra anpassningar. Så går det till. Kom ihåg att ni måste göra trafikljusmötet återkommande. Ett möte är inget möte. Så stort lycka till med att förbättra arbetsmiljön med den här metoden. Hör gärna av er till oss om ni har frågor eller funderingar, till exempel kring ytterligare anpassningar av metoden för er verksamhet. Annars hoppas jag att vi hörs och syns vidare i framtiden.